Hjärtligt välkomna till Studio Cykla. Här har jag med mig Madeleine Borgström. Hjärtligt välkommen! Tack! Madeleine, du är vloggare. Berätta om varför? Ja, Vätternrundan la ut en ansökningsvideo, eller uppmanade folk att ansöka. Och då skickade jag in en liten filmsnutt om, och berättade om vem jag var. Det var lite, det var lite dramatik där med, med, med tiden de förlängde och det var din glädje? Precis. Jag tror att deadlinen var torsdagen och då skulle jag inte hinna redigera ihop en, en film. Så att den blev till söndagen och då hann jag på lördagen. Mm. Du, om du skulle beskriva dig själv lite grann, vad du gör på fritiden förutom att vlogga, vad gör du? Ja, den tiden som finns förutom jobbet så är jag mycket på gymmet och jag är mycket ute i naturen. Mm. Du har faktiskt cyklat idag. Berätta om Halvättern fantastiskt lopp idag. Jag är, i, jag är hög på, på cykling idag. Det har varit en fantastisk tur. Du, du ser fräsch ut. Ja, pigg, stark. Ja. Mm. Skulle du kunna cykla mer? Ja, men jag väntar tills på fredag. Mm. Du, i, i ditt bloggande, för det är väl det egentligen det heter, men vi lägger till ett V för det är mm. Vad behöver man tänka på för att vara en bra, bra bloggare? Jag vet inte, att man bjuder på sig själv kanske mm. och att man är ärlig med det man gör. Mm. Om du ska blogga någonting ifrån rundan idag, vad skulle det bli? Det blir hela rundan. Det är på stoppen med fika självklart. Vad har du fått i dig? Tänker du på vad du stoppar i dig när det är rundan? Det gäller ju att bevara all energi som går. Jag har ätit frekvent idag. Mer än vad jag brukar göra och det gav resultat. Mm. Du, staden Västerås, det rimmar ju idrott. Är det lite idrotts tankarna som kommer därifrån? Alltså Västerås har ju både bra bandylag, hockeylag och mycket annat. Det är en sportstad. Berätta lite grann om Västerås. Ja, det är en cykelstad framför allt. Eh, nej, men det är en bra stad att utöva sport i. Nära till naturen, nära till sjön eh, och bra vägar. Mm. Vad kommer nu, veckan innan Vätternrundan? Vad kommer du göra? Vila, återhämta mig, eh, äta bra, sova bra hoppas jag. Men yoga och stretch och eh, vila benen och ladda. Kommer du titta åt cykeln? Oh ja, den är i oss crescent nu och får lite, lite kärlek. Så att... Vad härligt, Lite fick vi med det också. Ja, precis. Du, om du tittar på organisationen, vad har du hunnit se av organisationen Vätternrundan? Jag har träffat fantastiska människor som jobbar för Vätternrundan. Det är ett stort pussel att få ihop ett sånt här, även om Nu är jag så trött så jag inte kan prata heller. Men du förstår vad jag menar. Ja, jag, jag tänkte precis, precis på samma sätt som, som du tänker. Alltså det är ett så stort evenemang och det är så många, in, alltså så många som är in, engagerade. Jag, menar, jag tänker att alla idrottsföreningar gör någonting i Vätternrundan. Får du med dig någonting av det som är bak i kulisserna när du bloggar? Ja, vi har ju fått sett lite behind the scenes. så att det, är, ja, det är obegripligt egentligen hur man får ihop det här. Den logistiken och alla människorna som faktiskt är här på sin egen fritid och ställer upp för att vi ska få uppleva det här. Din, din egen cykling till nästa, till nästa helg, vad har du för målsättning? Att komma runt, att slå min tid som jag cyklade förra gången. Sen har jag en inofficiell tid i huvudet men den, den får vara kvar där. Så när jag träffar dig på målet Vätternundan nästa lördag, då är det en nöjd Madeleine? Det är en supernöjd Madeleine då. Mm. Tusen tack Madeleine Börström. Hoppas att du kommer att må bra fram till nästa fredag och lycka till med din, ditt bloggande och med din cykling! Tack så mycket!